Okej, hur gör man regression i GeoGebra? Det här kommer att handla om hur man lägger in punkter, skapar en lista, gör linjär regression, flyttar punkter, matar in en punkt och lägger till i lista, regression till en exponential funktion och regression till valfri funktion. Ja, för att göra punkter kan vi ta geometriverktyget. Välja punkt. Så jag lägger några punkter här. 1, 2, 3, 4, 5 punkter. Jag går tillbaka. Där har jag mina punkter. Jag skapar en lista genom att trycka på måsvinge. Och skriva A med stora bokstäver. Komma B. Komma C. Komma D. Komma E. Och den avslutar med en måsvinge. Trycker Enter. Listan heter L1. Nu kan jag linjär regression med den här listan. Jag skriver reg och den föreslår lite olika funktioner. Och jag väljer regression lin, linjär. Listan med punkter heter L1 så jag fyller i det istället för det blå fältet. Och där har vi våran linje med bästa anpassning till de här punkterna. I det här läget kan jag ju flytta punkterna om jag tycker att den ska ligga där. Notera snap om man vill ha det. Jag kan flytta runt punkten och ni ser hur den linjära regressionen anpassar sig. Men jag kan också lägga till en punkt. Antingen så här. Någonstans, där säger vi. Eller jag kan mata in värdena för en punkt. Vi säger punkten 3,2, ganska nära efter. Parentes, 3. 2. Enter. Så nu har vi F och G som vi kan lägga till våran lista. Komma F, komma G. Och nu anpassar sig den linjära regressionen efter de två punkterna. Och hela koordinatsystemet flyttas till höger då, men där är vår nya linje och ni ser att den linjära regressionen anpassas så att det är så litet avstånd med kvadrat från linjen till summan av punkterna. Om vi nu döljer den här linjära regressionen, flyttar om våra punkter så vi har någonting som är växande. Och så gör vi regression till en exponentialfunktion. Den heter regression exp. Och listan heter L1 som vanligt. Fick vi en ganska bra anpassning. Nu döljer vi den här funktionen och skriver in en funktion med parametrar, glidare. A, x upphöjt till 2. Plus b x plus c. Det är funktionen h av x. Här har vi den med glidare. Jag kan anpassa den här lite som jag vill. Och nu gör vi regression igen.
lista med punkter och en funktion, nämligen h av x. Listan heter L1. Nu händer något som jag inte vill. Lista L. Det här var oväntat, men jag tar bort det här som står där och ska skriva L1. L1. Och efter det ska den heta H, vår funktion. Och här har vi vår anpassning mot en andragradsfunktion. Ganska snygg anpassning, eller hur?